We're in heaven. Tjenare, tjenare allesammans. Välkomna till en ny video. Idag har jag min lillebror med mig. Nej. Och vi tänkte spela ett slags skräckspel. För att det var några som ville se det. Så jag vet inte, vi har inte sett det här. Jag har då inte sett det. Har du sett det? Vi pratar så de hör dig. Nej. Nej, okej. Okay. Vi kör igång. Varning för jumpscares och höga ljud. Do you find yourself dreaming of something better than the life you lead? Where your flaws can finally be yours to control. No more blotchy skin. No more bad hair days. No more fear of failure to achieve your goals. Here at Never Better, we believe in a perfect world, and this world starts with you. We're committed to perfecting perfect, to make your wildest dreams turn into a reality, so you can finally realize your true potential. So what are you waiting for? Make perfection yours. Make perfection you. Perfection is the you. Back with your shampoo. Okej. Okay. Ganska konstig inlevelse, men... Ja, ser riktigt trevligt ut det här. Ja, men vad... Vad ska jag med det här? Det här är ju bara trevligt. Men gud, vilket mysigt spel. Lite mysig musik så här i bakgrunden. Jag hoppas jag får ha den, det gör jag inte. Det är ingen som sjunger så vidare. Out to lunch, ha? Ja, nu ska vi se här då. Ska vi skriva in oss i datorn här då? Nej, den laddar tror jag. Eller? Laddar den eller vad är det som händer? Ja, det gjorde den. Ja. Då skriver vi sushi här. Dada. Och vi är en female, så. Alltså. Ta väl den då. Vadå? Jag har ingen aning. Thank you. Please make yourself at home while we prepare your journey to perfection. Ha! Smile. Ah! Vad ful man är! Att du får se det själv, det är inte många spel man ens syns. Ah, vad coolt. Det är många spel man inte syns. Ah, ja, det var ju snyggt. Det är en ganska jobbig att röra, men... Han var snyggt ändå. Jag har ingen aning om vad det är, men... Hur lång tid det här tog att göra? Gud, jag måste kolla, kan man få fixa det? Nej, okej. Okay. Hur lång tid det här tog att göra? Jag har ingen aning. Okej. Okay. Jag vet inte, undrar vad vi ska göra. Här kanske det är någonting. Nu går det bättre. Okej, okay. Mysig musik då. Ja, men jag kan inte titta på allting. Kanske vi kan. Vad är det där? Please enter. Sushi. Ah. Tralalalala. Här går vi. Nej, men var det en liten lapp där? Och en lamp. Det är gott. Tjo, hon är jamska. Men nu börjar jamskare, lilla vännen. Jamskare? Nej. Det där var jävla jamskare, ska jag säga det. Kan man krypa in. Som Slenderman. Eller någon. Nu slutade musiken och det vart svart i korridoren. Nu jävlar. Och jag såg något längst fram i korridoren. Gjorde du det? Nej. Först man titta in. This is not your room. Please. Continue down the corridor. Vi snokar. What are you hoping to see? Fattar personen som har det där i sitt eget rum. Jag har inget huvud. Det var äckligt att han bara tittade fram. Han bara tjoho. Han bara okej. Fattar att den där personen har det där i sitt rum. Ja, ja. Här ska jag säga det. Kokor någon hemma? Ja, men det tror jag säkert. Wow. Och där är ditt huvud. Jag hoppas jag inte. Vad trevligt. Att du kom på. Ja, men visst är det. Ska du bjuda på kaffekaka kanske? Vill du ha kaffekaka?
Det var lite kaffe. Oj, jag har nog ont i huvudet, stackaren. Ja, men då kan du få en Alvedon eller en Ipren. Jaha, nu stackaren, han vill inte ha en Ipren. Kanske var allergisk. Ja, det kanske var. Oj, ja. Jag vet inte riktigt. Nu ska vi se här. Oj, oj, oj. Där var dörren. Det stängs också. Dralalalala. Ja, då går vi till doktorn då. Det gör vi inte, nej. Vi ska gå till doktorn. Titta bakom mig. Jag vet inte vad det var som hände där. Det var någon som andades så... Jag hör ju ingenstans. Nej. Nej, Rasmus hör ingenting. Vi ska bjuda på kaffe och kaka ska vi göra idag. Mm. Oj, nu får vi hallucinationer också. Oj, där var dörren. Va? Ska vi gå tillbaka i korridoren igen? Vi går väl tillbaka igen? Ja, han kanske också... Han kanske också... Titta, nu tittar de där också. De där blundade innan, tänkte du på det? Sätt in i dörren igen. Det var någon som knackade. Why are you watching? Right. Wow! Vad rädd jag blev. Det var ganska coolt det där typ. Det där var inte där tidigare. Det där var inte här tidigare. Nej. Du! Den där snubben kanske hade behövt det där till. Här behöver vi måla, känner jag. Du, den där som kom där i fönstret, han kanske behöver det där till sin Ipren. Ja. Som dricka för att kunna ta honom. Eller ja, det kan ju vara flit. Men här behöver vi måla, för här fattas lite färg, känner jag. Jag känner att det är inte så trevligt om man kommer här och går på en förmiddag, fredagsförmiddag och så... Och ja. Så det är lite överallt. Not use in. Ah, ja. Du, gå tillbaka där. Jag tror vi har ett handomtryck på väggen. Ah, ja. Varför åker man bakom dörren? Nej, men titta, vi är hemma igen. Nej, men titta, det är han ju. Titta, det är han ju. Är det du som jobbar? Titta, nej men gud vad trevligt. Och äntligen då ska vi få komma in. Nu ska vi se här. Vi skulle... Jag börjar få lite huvudvärk här. Har du den brent över eller? Titta, radio. Vad händer? Oj. Ser du? Nu är han huvudvärk. Vad trevligt, Staffan. Det här går vi in. Han har rivligt. Då går vi förbi då. Ja, men han är målare. Han är... Är du kvar? Dörren öppnades. Vi får komma in. Vi får komma in. Nej. Ja, var det bara jag eller var? Nej, men där är han ju! Ja, men han vill ju ha en kaffe såklart. Är han inte lite gullig? Ja, men det är ju... Nej, men tjena! Jo, men han är lite gullig, va? Visst det? Nej. Nej, men titta! Ah, nu ska vi läsa boken här vi har fått. Mm. Ska vi se, vi heter där. Jag vet inte, sushi här. Det är jättebra. Det här var faktiskt inte fläskigt. Nu ska vi se. Startsystem. Remain. Oj. Vad händer nu? 2000 years later. Så där ja. Då var vi tillbaka igen efter lite om och men. Men jag hittade ett spel här. Jag har inte någon aning om vad det heter, men vi kör. Ja, vi börjar redan nu. Vad fina lampor det var här. Det här var lite trevligt. Ja, jag tyckte jag. Oj, kan vi plocka upp dem där? Oj, oj, oj. Här ligger mat och allt sånt. Och potatis. Mat och potatis, så att säga. Varför är vi så kort? För att jag är kort. Vi kanske är en unge. Nej, du vet. Men vi... Ja. Vi får väl vara så här kort. Nej, men titta, vem är det här? Ja, men så trevlig, men... Tittar han på oss? Inte lika trevlig som förra, men... Tittar han på oss? Han tittar på oss. Klart han gör. Vi är så jävla snygga. Vi ska se här. Open door. Vi öppnar dörr. Ja, man kan titta bakåt. Fan vad scary. Kan du... Öppna dörren. Kan du vara snäll och öppna dörren.
Jag öppnar man dör. Vi ska leta efter någonting. 0 av 7 står det. Ticket står det ju. Ja, det är klart. Vi måste ha en sån. Hallå? Finns det någon hemma? Det fungerar inte min ficklampa eller? Tjoho, är det någon i soptunnan? Nej. Du kanske har använt för mycket nu. Jag kanske har mer batteri. Säkert. Jävla Slenderman också. Nej, men säkert någon som har slängt någon jävla ticket här i soptunnan. Ska vi se inte det? Nej, nej. Okej, man kan inte springa hur länge som helst heller. Men där är ju din. Ja, jag märker det. Den är blåa där nere, ja. Tjoho! Nej. Kanske finns någonting så här. Så spara upp stammenan, ifall man behöver springa sen. Finns det en anledning varför du har en sprint? Jo, men... Förmodligen ska du springa ifrån något sen. Ja, det är klart. Jag tror inte det var så mycket mening att använda på klampan direkt. Nej, jag tror faktiskt inte det jag heller. Vi skulle nog ha spart på den. Gud vad inte längre stammarna räcker alltså. Undrar vad det är vi ska göra. Tjoho! Nej. Det finns någon liten mus. Rallaro! Ja. Någonting här. Killebang! Hur är det på med batterin då? Ja, det vet jag inte. Bänkarna var... Väldigt konstiga. Undra saker, undra. Titta vad jag hittar här. Jag fick upp någonting. Visst, ett och sju. Ja, nice. Gjorde du det där? Jag tryckte på E. Ja, då kanske det var en liten batteri. Nu ska jag nog leta i alla soptunnor, ska vi se. Det kommer säkert ligga någon... Det var ingen som tog med det. Okej, jag tyckte det stod någon där. Titut! Nej. Titut! Nej. Titut! Nej. Vet du vad, så roligt får man inte ha. Tänk jag skulle köpa på det. Det är en bläckfisk. Ska du ta en bläckfisk i soptunna? Ja, varför då? Vad gör den i soptunna? Så kan man gå ner här? Nej, du vet. Då hittar vi på sjömål. Nej men titta bara. Vi tar den. Nu har vi två av sju. Wow! Där förlorar du. Det gjorde jag ja. Vi kör igen. Man ska tydligen hitta alla sju saker och gå in genom dörren innan. Vad var det? Kommer nu ta nallen. Aha, tror du? Ja men. Ah, okej. Okay. Kanske är hans son. Du kanske snor hans son. Jag har ingen jäkla aning alltså, men det är nallen du ska ta sist. Ja, jag har ingen aning. Men det får räcka för den här gången. Hoppas att ni varit rädda och lite skrämda också, men inte allt för skrämda. Vi vill inte ge er mardrömmar. Tack för att ni har kollat på den här videon och tack Rasmus för att du var med. Vänta. Nej. Säg en grej. Vadå? Bättre varning för känsliga tittare. Kanske man inte ska se slutet av videon. Nej, det säger man i början. Men nu avleder vi det här. Ja. Tack så mycket för att ni har tittat. Och kommentera och prenumerera och tumma upp också. Och tryck på den där lilla ringklockan för det hjälper otroligt mycket. Vi är 75 prenumeranter här nu. Vi är snart uppe i 100. Så tack så otroligt. Tack så otroligt otroligt mycket. Och... Prenumerera. Jag sa ju det. Mm. Tack Rasmus för att du var med. Ja, tack, tack. Ja, tack. Så hörs vi i nästa video. Hej då. Hej då. We're in heaven.